Jag lärde mig tidigt att skämmas för orkestern av ord min mors strupe dirigerade. Den så kallade brytningen. Den existerade inte för att hon försökte. Den var en symbol för att hon inte försökte nog. Men tids nog insåg jag att hon äter upp ditt språk som sitt modersmål. Spottar ut det på grund av dess smaklösa karaktär. Hon är van vid 5 synonymer på ordet själ, men istället fråntas hennes intellekt på grund av tungans revolt mot skeljudet. Ni försöker piska tungor med akrobatiska förmågor utöver era egna. Dissekera namn med smutsiga skalpeller och syr sen ihop det med ståltråd. För 6 laxar i en laxask imponerar inte oss. Och varje bokstav i hennes namn är en punchline för er. Ni är dyslexins respektlöshet för det skrivna ordet. Ert förakt lika ologiskt som 1 eller 1. För jänkare kan bryta så länge de vill. Och ni bryter gärna på eran svängelska med hen. Men min moders tunga är ert slagfält och era slagord är aldrig försena till attack. Och jag lärde mig tidigt att få frågor som excuse me, ursäkta dig, jag kan svenska. Men ni blir aldrig nöjda. För ni läser av och eran synvilla vilar på år av bekväma föreställningar och bilder av den andre. Bilder jag aldrig fick vara med att måla eller nu få bränna upp. Så vi sitter inne med 2 identiteter i en kropp. Fram med den ene som på beställning medan den andra undan göms. Stans bästa skådisar, men vi får ringa Oscars när vi pratar med Oscar. Och jag lärde mig att ringa in till landets alla myndigheter innan jag fyllde 12. På grund av mammor som inte orkade bli tilltalade som om de vore 12. Och tidigt fick jag komplimanger för min svenska. Eller så fick jag höra att jag bryter. Så hur ska ni ha det egentligen, för mitt modersmål blev lidande till förmån för ditt? Men jag skäms inte längre för orkestern av ord min mors strupe dirigerar. Den så kallade brytningen är eran illusion, era hörselgångars förlorade kamp mot fantasifulla synvillor.